Kan du göra film? Gör. Va? Varför är du så konstig? Åkna. Jag har åkt in här igen. Du får åka ändå. Jättesnyggt. Ja, du får åka. Åka du med. Hur lång ska filmen vara? Hallå, jag är mycket bättre än dig! Hoppa då! Min tur! Det ser ut som att det är tomtefar. Det finns nog inte hans storlek. Det är därför. Pappa, nu kan filmen snart vara klar. Vi ska pina släktingarna med 5 minuter lång film. Hopp. Nu kommer hon igen. Ta-ta-da. Måne det här blir som cykelfilmen i. Det går inte att köra snabbt. Lea, hoppa snart. Det är som en liten bebis. Rymde kotte. Vilken väg gick hon? Hon kan trycka upp dörren. Hej kotte. Det blir Benny Hill den här filmen. Kotten, kolla på mig. Kotten, nu gör de farliga saker. Du får jaga dem. Det var 2 minuter. Kotten, snicka. Hon ska bara äta pinne. Pappa, är filmen klar snart? Och det svänger med dig. Nu blir det en väldigt bra film. Nu går jag in. Pappa, kan filmen vara... Nej! Ska jag fjuga honom här lite och hoppar? Hoppa snart! Hopp! Hopp! Perfekt avslutning. Hejdå! Pappa, kan jag få